och spelar CS. Ja, jag sitter här och spelar CS och chockar mig. Ja, för att testa att spela CS på din dator då. Ja, det är bara sätt att spela det där. Ja, jag sätter mig och spelar lite, ja. Åh, shit, CS är fan roligt det. Ja, men shit, jag lägger mig ner. Jag orkar inte stå här, eller? Ja, lägg dig då. Jag sitter och spelar lite CS, ja då. Åh, shit, det är fan fett fint väder ute nu. Åh, shit, det är fan nice väder ute. Ska vi dra till Färsjön och bada då? Alltså shit, jag tror inte jag pallar dra eller för jobbet för mig det. Pallar ska sitta här och chocka med. Ja, sitt här och chocka det röda. Jag drar till Färsjön och bada, ja. Ja, jag drar väl till Färsjön och bada, ja.